Tack så mycket. Vi vänder ryggen mot domarna. Bra Eva! Snyggt! Skitbra domaren! Tack sina ord, framsida mot er, domarna. Bra! Tack så mycket. Var finns sina sidechecks? Snyggt Eva. Bara hålla där. Tack sina ord. Vi fortsätter och vänder ryggen mot domarna och gör en dubbelpisa. Varsågod. Bra Eva! Bra gumman! Tryck med där, kom igen nu! Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Sidechest. Tack så mycket. Tack så mycket. Och nu är det en dubbel. Tack så mycket. Håll frisida och en t-sex-tosering. Varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra Eva! Jättebra domar! Det är tre medlemmar.